Där då. Jo. Ja, kära vänner. Gör det då. En ganska händelserik vecka får man väl kanske säga. So far so good, ja. Ja. Tycker jag. Och vi är bara halvvägs som sagt va. Ja. Ja. Den drar så att säga fullt hus. Ja. Ja. Plankskota säger man till sjöss. Alltså man har skoten och dragna så hårt det går. Alltså. De båtarna jag var på, vi hade ju aldrig segel så ofta. Nej, nej. Men det blir ju stabilt när man har segel annars. Så är det. Mm. Det blir ju lugnare sjögång. Ja, men det rullar lik förbannat att det lutar. Så är det också, det kommer man aldrig undan. Ja, det är svårt. Det är med till sjöss. Faktiskt. Så är det. Ja, sen kom Peter Eriksson på lite vitsigt så där. Såg jag i en kommentar. Mm. Ja. Okay. Jag undrar vad han menar. Ja, det är speciellt alltså. Ja, ja. Det är ju så speciellt. Det är det. Mm. Har varit ett tag och det blir inte mindre speciellt för varje dag som går. Nej. Det är inte. Men som sagt, det är onsdag. Det är den 15 november 2023 och då är det dags för ett onsdags. Så är det. Det är lite myrigt så där, det kryper i kroppen på folk. Det är inte mysigt då. Ja, det kan nog en del tycker det. Alltså, andra tycker inte det. Nej, men så. Helt säkert. Ja. Alltså. Ja. En del tycker det är mysigt, andra får myror i kroppen. Ja, men så va. Det tror jag är en bra grej. Så kan man faktiskt. Ja. Vi sitter här och rävar oss. Ja. De här övergripande grejerna alltså. Mm. EU, NATO. Ja, sådana olika stora organisationer, internationella. Ja. FN. FN. ICC. ICC, ja. Det var dit du skulle komma, ja. Det var dit du skulle. Men först gör vi tackar. Ja, det gör vi. Mm, vi, gör vi tackar för er. Ja. Helt enkelt. Vi tackar för att ni finns. Ja. Ja, faktiskt. Och sen allt ni gör naturligtvis. Precis. Och vi tackar naturligtvis för gåvor på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegram-tjänsten. Ja. Spännande då. Ja då, absolut. Mm. Det är en del grejer på gång. Ja. Mm. Både här och där. Ja, det är lite beteendevetenskapliga händelser i görningen. Cornelia har Jan Halper Hayes på luren samtidigt som vi spelar in det här. Och ja, vi får väl se om hon... Vi ska alltid ta och titta på det när vi är klara här. Ja, det är helt säkert. Det är helt säkert, ja. Och det tycker jag andra ska göra också. Mm. Jan Halper Hayes är alltså vad vi skulle kunna kalla för någon form av beteendevetenskaplig expert. Kan tolka det här med preferenskartor. Hur blir effekterna av den reflexiva kontrollen som metod för att påverka opinionen i landet? Det handlar om opinion. Har man den med sig kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig kan man inte göra ett skit. Och det här är någonting som man naturligtvis inte kan växla över en dag eller natt. Eftersom det i princip handlar om en 180 graders skillnad mot den tidigare bilden. Oh. Man får helt enkelt ta den här elefanten i delar alltså. Och det är klart att det är inte så lätt att ställa frågor kring en sån sak med någon som sitter liksom mitt i det här. Det får man också läsa in i ingångsparametrarna för det här. Mm. Spännande. Ja, det är det. Det måste jag säga. Det ska bli intressant. Ja. Mm. ICC minsann, ja. Ja, vi har väl sagt det tidigare kanske det. Ja, vi har ju Ryssland då som ändrade någonting 2019 gällande sin nationella lagstiftning ställt i förhållande till den internationella lagstiftningen. Och det kanske är
någonting värt att beakta. Det här kan man nog inte hålla för att vara då en, moraliskt, i stenhuggen institution alltså. Eller det kanske man ska. Men kanske inte på något bra sätt. Ja, fine. Så, absolut, så kan man säga. Det kan nog tänkas vara hugget i sten där, men det är inte bra det som är hugget. Man kan nästan säga så här att men länder som inte är medlemmar inkluderar USA, de är väl inte inblandade i någon form av krigsförbrytelse genom historien. Nej. De erkänner inte den här och Ryssland gör det inte heller längre. Så. Kina, Indien, Irak, Libyen, Jemen, Qatar och Israel. Mm. Vilket gäng. Vilket gäng. Faktiskt. Ja, men lite så va. Mm. Jag vet inte hur internationell man ska säga att den är utan dem. Men... Nej, det kan man väl kanske... Eller funktionell den är. Internationell är den naturligtvis. Ja, men hur funktionell blir den utan dem? Alltså, det... Ja, det där skulle kunna vara rena konstruktionen för att kunna begå sådana förbrytelser. För att kunna tillskansa kontrollen över naturresurserna för enskilda parter. Det skulle kunna vara en sån konstruktion i grund och botten där. Det skulle det faktiskt kunna vara. Mm. Man ska inte utesluta det. Nej, och möjligen kan det ju vara så att Mickey Rawlinson hade någonting sånt här på känn då. Kanske lite mer än på kärn. Till och med, kanske till och med hade lite papper om det. Men det kan ju vara så. Faktiskt. Och nu bär det sig inte bättre, förstår ni, att Benjamin Netanyahu, enligt Kim.com då i alla fall, står inför multipla anklagelser i ICC. Mm. Och det är Turkiet som har lämnat in de här stämningsansökningarna. Erdogan sätter lite krydda på tillställningen. Ja, i sammanhanget nu, alltså när Svenska Dagbladet går ut, så att det ser lovande ut inför nästa vecka parlamentsmötet. Ja, det var, där. Ja, det var en ljusning där. Ja, just det. Fan alltså. Ja, vi får läsa. Ja, det där är ju lite konstigt. Och dessutom har de här problemen på hemmaplan. Men ändå känns just Bibi Netanyahu som, han känns som klippt och skuren för uppgifter nu. Och om man ska, han har ju sagt tidigare att Israel har aldrig haft någon demokrati, utan det har alltid den djupa staten bestämt. Ja, han sa. Mm. Han sa en annan sak också, det var när Trump var nere när de höll ett tal. Du vet när Trump drog iväg på sin resa, Israel där. Och då höll de en presskonferens och där säger Netanyahu någonting som aldrig hört han säga, att för första gången i sitt liv såg han faktiskt en möjlig väg till fred. Så. Ja, det var konstigt. Mm. Jag undrar om han fortfarande ser den. Jag tror jag tror både han och Trump kan tänka sig den. Ja. Kanske ser den i Turkiet och Iran också. Ja, kanske det. Dock inte så mycket i Sverige. Det måste nog spelas ut i en viss tågordning. Givetvis. För att den allmänna opinionen i respektive land ska hinna takta in. Mm. Jag menar, kom igen. Andra länder, alltså. De senaste 100 åren, konsekvenserna av de senaste 100 åren för människor där nere, det är, de är ju vad de är. Du kan ju liksom inte bara så här då, så att alltid... Nej, det blir svårt. Ja, alltså. Det måste göras på rätt sätt, i rätt tid. Och... Man kan tänka sig att det sitter en del känslogrunder och värderingar som... Några. De kan man se som nästan huggna i stenarna. Det är inte långt ifrån det. Och fullt förståeligt alltså. Ja, de är ju som sagt har levat där de har levat. Men det gör ju också då att det är en anrättning som har kokats länge. Så alltså, den knyter inte upp på nolltid så här. Mm. Och i anslutning till att Kina deklarerar sig som militär strategisk partner till Ryssland. Mm. Så kommer då kinesiska PTLs bygge av batterifabriken i Torsboda i Sundsvall, alltså upp i ljuset av verkligheten här. Då måste man bygga en trafikplats vid E4 med in- och utfarter till området. Den kostar 150 miljoner kronor. Det här köpet av den marken kostar 165 miljoner. Mm. Och det här är ju jättekonstigt alltså. E4 och andra större landsvägar är normalt Trafikverkets ansvar,
liksom in- och utfarter då, men kommunerna behöver inte betala eftersom det bara tar hand om det kommunala vägnätet. Men ja, nu vill inte Vägverket vara med om det här. De tänker inte betala någonting alltså på de här vägsnuttarna. Nej. Vad tror du det kan bero på? Det är så jag skriver upp det så här naturligtvis, men alltså det reser ju ganska många, det reser ju i alla fall en fråga. Varför ska skattebetalarna betala för privata företagsetablering? Ja, det är konstigt. Det tycker jag. Men annars med det sagt så, ja, vad fan, visst du ändå till tjänst med Säpo och militär för att skydda dem också. Så. Ja. Det är lite märkligt det här med enskilda vinstmaximeringsintressens roll för ja, samhällskritisk infrastruktur. Det måste man ju säga. Ja, alltså. Faktiskt. Men ja, generaldirektören är krass. Han har slut på ja, ett och nollor i en dator, så drömbaserad digital konfetti, så han har inte råd. Nej, då är det ju så. Men det är klart. Då är det ju så. Kanske ja, behöver han dra in på bilkörandet. Han kan sälja några vägverksobligationer till någon bank. Det har lärt något kanske, ja. Vägverksobligationer. Ja. Ett tips till det. Ja, jag vet inte. Mm. Kanske är det någonting i anledning av Sundsvalls befolknings mentala hälsotillstånd det här också. Utan att det gäller inte bara Sundsvans, utan det är man visst. Nej, men nej, just det. Det gör ju inte det. Nej, men just i det här fallet. Just i det här fallet så är det ju spetsat så liksom. Ja, precis alltså. Men det går absolut att dra det vidare och perspektiven så. Ja. Man får ju nästan lite sådär ja, funderingar i alla fall då, det här med varför har det varit hemligt och som sagt, med 165, vad är det att bråka om egentligen? Men kan det vara så att man liksom spelar upp det här som en del i folkbildningsprojektet? Kan det vara något annat? Nej. Men om de inte gör det så har de missat det gyllene tillfället. Ja, men lite så. Ja. Och, faktiskt. Mm. Och det här är jävligt dåligt skött då, tycker tryckfrihetsexperten Nils Funke då, att man kan hålla på så här som kommunalt bolag. Och det kan jag hålla med om, så att det blir så absolut. Ja, det kan man ju tycka inget konstigt i den meningen. Och jag vet inte, jag tror det handlar lite grann om det svenska rättssystemet ändå. Alltså vad som är rimligt att det allmänna ska kunna begagnas till för någonting. Jag tror att det är det. Mm. Det verkar vara, jag vet inte om det är sant. Alltså det är, ja, de tyngdlyftar stjärnan där. Att, det är problem med svenska rättssystemet också. Det här med stämningar och så går inte in. Jag vet inte om det stämmer, jag har inte kollat det. Men, ja, men det är konstigt. Det har varit problem med överbelastningsattacker då, säger de. Ja, det hör jag. Men kanske man, om man nu säger att det är en del av folkbildningsprojektet, men en hypotetisk ett hypotetiskt antagande då, så kan man väl tänka sig att det är kanske dags att göra liksom ett, ska vi säga, ett stand då i så att säga den administrativa hanteringen av, i det svenska rättssystemet. Det skulle i sådana fall kunna förebåda att någonting står för dörren. Vad är det, 15 idag sa jag? Det sa du, ja. Ja. Då blir det 16 imorgon då. Och så blir det 17 på fredag. Du är en jävel på då. Ja, alltså. Ja. Och då är det någon rally, va? Det är 18 tror jag det var. Ja, då är det lördag alltså. Ja, men lördag var det. Ja. Som Donald skulle prata igen. Ja. Ja. Och så har vi det där överraskningsmomentet. Ja, det har vi det. Det hade ju varit en överraskning om de aldrig använde det. Det hade ju blivit en överraskning om det. Men jag tror de, ja. Ja. Vi får se. Ja, vi får väl se vad man mönstrar upp för något här hemma i händelse av, ja, skärpning av läget, ska jag säga så kanske. Ja, visst. Jag tror att det ligger i sakens natur att det blir så. Måste bli så. Ja, faktiskt. Jag tror det. Så är det. Ja.
Det är rätt så stora prylar nu som är på ingång skulle jag vilja säga. Och på tal om stora grejer, det här NATO-medlemskapet och förhandlingarna kring det där. Och vem som har skött vad i de delarna. Mm. Är inte det lite märkligt egentligen? Att talmannen hela tiden är farten och åker runt utomlands. Talmannen är oerhört engagerad i detta. Mm. Vad man kan förstå. Och jag måste erkänna att mina 60 år så har jag aldrig sett en talman som varit så engagerad. Nej, alltså det är faktiskt svårt att värja sig för intrycket tycker jag. Att mm. det är någon form av krigskabinett alltså. Talmannen har ju den rollen han har i krigskabinett, så är det. Så krigsdelegation. Ja, det var man nu, men mm. du vet kabinett alltså. Mm. Ja. Så är det. Ja. Det är väl inte sagt att det är på det sättet, men... Nej, men ja. Man vet ju inte. Nej. Ja. Mm. Och dessutom var det så här, förstår du, att det var den turkiska talmannen som diskuterade NATO med Andreas Norlén då. Mm. Och det här sker alltså i ljuset av den här lilla skärpningen som Recep Tayyip Erdogan för in i ekvationen genom att stämma Benjamin Netanyahu vid ISIS. Han kanske har missat att Israel inte är med i det där. Så kan det ju vara. Ja. Inte. Nej. Nej, det kan inte vara så faktiskt. Ja, jag vet inte. Ja, och den turkiske talmannen, han har sett att relationerna har blivit bättre och att processen ska slutföras så snart som möjligt inom citationstecken. Mm. Det var ju precis. Mm. Och Ungern, de var inte lika entusiastiska. Konstigt nog. Ja. Konstigt nog. Det är precis som att korrelera med varandra. Så fort Turkiet säger att nu ser det bättre ut så kommer Ungern så här. Och sen får det ut. Här kommer en mycket speciell artikel alltså. Det här kommer jag bryta en massa gånger. Den är inte särskilt lång, men den är väl värd att ta till sig just nu. Och just det här, eftersom vi har den här rollen uppe nu med Andreas Norlén, vad håller han på med och varför liksom? Mm. Är han bäst skickad då i svenska statsförvaltningen totalt sett och göra de här sakerna? Det kan man ju möjligen diskutera, men nu är det ju så. Vi har ju trots allt Carl Bildt. Ja. Och på torsdag röstar parlamentets utrikesutskott om Sveriges NATO-ansökan. Nästa vecka kan ratificeringen av ett svenskt medlemskap ske. Blir det så, frågar man här. Det är nu svårt att svara på. Redan vid NATO-mötet i Madrid 22 stod det klart att Sveriges NATO-inträde var beroende av de turkisk-amerikanska relationerna. Dessa har varit låsta på grund av Turkiets köp av ryska luftvärnssystem S-400 och USAs inställda försäljning av F-16-plan. Ja, det är i alla fall det senare alltså. Ja, men efter att Erdogans försök att få medla i Gaza-konflikten har avvisats av arabvärlden, mer eller mindre ignorerar honom, ser han som den pragmatiker han är en möjlighet att framhäva sig själv genom att spela ut NATO-kortet och fortsätta att framstå som en viktig spelare. Ja, jag vet inte, den kanske den där anmälan där, men den har inte... Kanske Svenska Dagbladet tagit upp så mycket. Mm. Ja, alltså jag ser mer så här, fortsatt framstå. Han är ingen viktig spelare oavsett om han framstår. Största armén. Lite så. Han alltså. Är ledarna för Öresund eller Kina. Mm. Vissa påstår att Turkiet vill säga ja till Sverige för att hålla sig väl med USA efter att Erdogan uttryckt stöd för Hamas terrordåd mot Israel. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Och här har man då plockat fram en expert alltså i det här sammanhanget. Och jag är inte så säker på vad det här är för någonting, den här experten alltså. Mm. Men det han stämmer, men då kan man nästan vända på det, förstår du. 180 grader, det är jättekonstigt alltså. Helt konstigt. Erdogans högljudda stöd för Hamas är främst för hemmabruk.
Ja, hemmaopinionen alltså. Mm. Han vill behålla kontrollen över stämningen i Turkiet, men samtidigt har det förekommit signaler om att det är en öppning på gång i NATO-frågan. För några dagar sedan när han lämnade Islamiska samarbetsorganisationen IOC sa han att jag räknar med att Biden kommer att vara värd för mig snart. Det skulle inte vara korrekt för mig att ringa Biden. Nej. Mm. Och vad betyder det här enligt dig då, frågar man en expert. Enligt en av mina källor är en tidigare toppdiplomat som har kontakt med Biden i administrationen. Och redan här förstår man ju liksom att... Det är tunt i botten. Det är tunt i botten alltså. Mm. Slöts nyligen ett avtal mellan Ankara och Washington. Det gick ut på att Erdogan lovade att ratificera Sverige NATO-medlemskap mot att Biden pressar kongressen och godkända F-16-försäljningen till Turkiet och bjuder in Erdogan till Vita huset så snart som möjligt. Om detta stämmer kan vi ju förvänta oss ett snabbt godkännande för Sveriges NATO-medlemskap från turkiska parlamentets utrikesutskott. I så fall kan en ratificering av det svenska medlemskapet ske före NATOs utrikesministermöte den 28 november. Man måste komma ihåg att Erdogan är den enda beslutsfattaren i frågan, men mycket hänger på om Erdogan bjuds in till Vita huset före mötet. Man skulle kunna säga så här, NATO-medlemskap så här på slutet liksom innan det blir final, va? Och då händer det som man skrev så med darr på rösten och eller darrande underläpp ska jag nästan säga, va? I Svenska Dagbladet, när Sverige egentligen lyckas knöla sig in i något, då händer någonting alltså. Då säger du gamla, va? You're on your own. Ja, så där alltså. Nej, men jag lite så där. Ja. Finns det en chans att det internationellt efterlyser Rawa Majid? Bling, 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 bling. Ja. Han utan den kan bli utlämnad till Sverige efter att NATO-ansökan gått igenom om man fortfarande befinner sig i Turkiet. Jag skulle säga så, om man ens finns. Fair enough. Visst. Ja. Absolut. Turkiet och Sverige är oeniga om hur utlämningar av personer som de definierar som brottslingar på flykt ska gå till. Sveriges rättssäkerhet och Turkiets brist på densamma. Vänta nu här. Vad säger du om det, Conny? Det kan man ju faktiskt säga så här att Sveriges rättssäkerhet och Turkiets brist på densamma skapar stora samarbetsproblem. Men man kan ju säga så här. Om Sverige har en helt hopplös rättssäkerhet. Ja, och Turkiet har det allra minsta, eller ja, jag vet inte. Då kan det bli samarbetsproblem, det kan man tänka sig. Ja. Men Turkiets nya inrikesminister tycks ha fått stora befogenheter att bekämpa organiserad brottslighet och att samarbeta närmare med Interpol. Senast en kriminell organisation då, kanske. Jaha. Jag vet inte. Upprepa det här mantrat, jag kan nästan kalla det för, att ni ska faktiskt googla Interpol och så kan ni titta på cheferna där och undra om ni tycker att det där hedervärda typer. Ja, är det verkligen det? Ja, jag vet inte. Och krut, och varför krut av då? Allt i Eriksson. Ja, men Björn Eriksson, ständig hedersordföranden, den enda någonsin. Jag vet inte om det är någon form av symbolik i det. Det verkar nästan vara gjort för att explodera. Ja, det kan vara för synliggöra någonting. Senast greps en albansk toppgangster i Turkiet. Som detta mönster fortsätter kan Rawa Majids återkomst till Sverige vara möjlig. Ja, vi får se. Konstig text här alltså. Ja. Mm, udda alltså. Mm. Det handlar om svenska rättssystemet, sa Robert O'Brien. Det gjorde han. Ja. Jag vet inte om han varit nere i Turkiet och sagt samma sak. Det vet inte jag heller alltså. Nej. Jag vet att han har varit här och tyckt att det där... Och vi har varit inne på det några gånger. Och jag vet inte. Ja, men vi har ju det. Och helt plötsligt så återuppstod Nils Poppe.
På Fredriksbergsteatern. Ja, ja, ja. Så den här gången var med sig Ivar Rydberg. Förklädd i Magdalena Andersson. Ja. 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 Andersson är berörd. Hur kan du göra så här, säger hon med darrande underläpp och darr på rösten dessutom. Ja, det blev plötsligt knäpptyst i riksdagens plenisal och Magdalena Andersson fick svårt att hitta orden. Tror du hon spelar teater? Nej. Det var under riksdagens partiledardebatt om EU som statsministern tog upp S-ledarens stöd. Ja, för den socialdemokratiska riksdagsledamoten Jamal El-Haj. El-Haj har länge drivit frågor kopplade till Palestina och har fått hård kritik efter att tidigare i år deltagit på en konferens där en deltagare hade koppling till terrororganisationen Hamas. Ja, jag är säker på att hela Hamas är inte korrumperat. Några måste faktiskt vara. Men i stora delar så kan man säga att den är skapad av Israel. Det är så inte så mycket att diskutera om. Det bara är i grund och botten. Det är bara så. Alltså. Det finns en terrorromantik i vissa S-kretsar som borde besvära S-ledaren, sa Moderaternas Ulf Kristersson. Jag vet inte. Jag tror ju att alla andra politiker är ovetande om den djupa statens existens. Ja. Jag tror så lite som möjligt. Jag föredrar att veta. Ja, men det är jättekonstigt alltså. Det här debattinlägget tog i alla fall hårt. Magdalena Andersson såg ut att vara mycket nära tårar. Och stakade sig. Ja. Akkovi. Pilota. Ja, sen berättade hon att anhöriga till Jamal El-Haj utplånades för några dagar sedan i kriget. De var inte förintade då? Ja, det är osäkert faktiskt. Ja, de blev utplånade bara. Mm. Och du menar att han är en terrorromantiker som står bakom Hamas. Det är en fruktansvärd anklagelse, Ulf Kristersson. Du är landets statsminister. Hur kan du göra så där? Ja, men han kanske inte är landets statsminister. Dels det. Då har hon ju fått fribrev av Magdalena igen då. Mm. Ja, efteråt klev Kristdemokraternas Ebba Busch upp i talarstolen och beklagade. Jag vill uttrycka min sorg över dem som mist sitt liv till följd av Hamas och Israel-konflikten. Till palestinier i Sverige och till El-Hajs familj och släkt som mist sitt liv. Det här är en fruktansvärd sorg och tragedi. Man måste hålla rent egna led och se till att den moderna antisemitismen som nu flödar på gator och torg får ett tydligare fördömande även inom vänsterled. Ja, sverigedemokraten Martin Kinnunen som ersatte Jimpa-Fimpa i debatten skriver på sociala medier att det är något av det märkligaste jag har sett i en debatt i kammaren. Tror du att det är en teater? Ja. Jag tror dessutom att det är en ren kulissteater. Ja. Det här grejen, men seriöst. Det är som hon sa, hon uttrycker sin sorg eller vem fan, det var Ebba Busch det. Ja. Ja, då vill jag passa på att uttrycka min sorg över att de där jävla pajasarna aldrig adresserar några som helst faktiska grundorsaker utan de springer runt och velar i dessa jävla kulisser. Ja, men lite så va? Ja, lite så. Det är bara så. Ja, men det kan man säga. Ingenting annat. Men med det sagt, jag förstår varför också, för det är den uppgiften de har. De har ingen annan uppgift. Nej. De är till för att dölja den realpolitiska grunden. Så. Ja, man kan fly undan tuffa frågor genom att börja gråta. Ja, för många civila dör i Gaza och även Hamas-sympatiserade civila. Mm. Man kan ändå ställa frågor kring ledamöters åsikter om en terrororganisation. Då har vi det. Ja, visst fan. Då har vi det också. Vem bestämmer vilken organisation som är en terrororganisation? Men så mycket kan man ju säga att rent funktionsmässigt
per definition så måste Hamas vara en terrororganisation. Jo, visst. Fan. Det hade vi gjort om på något annat. Nej, fan, så är det ju. Sen, jag har inga problem med att se hela den här ligan som står där och lille skutt gråter nu. Och som en jävla terrororganisation ja, också. Bamsteluktar trubbel. Ja. Nu ska temperaturen upp i alla fall och krigshotet ska eskalera. Så därför är Ungern alltså inte redo att ratificera det här. De är ju inte redo. Med NATO-medlemskapet. Så fort Erdogan visar en ljusning så drar det Orbán ner ruggar. Ja, faktiskt. Kan bli lite good by bad. Eller good cup bad cup. Ja, alltså. Jag vet inte. Så. Ja, det är lite udda. Vi får se vad de hittar på. Ja, och här kommer något helt magnifikt alltså. Marcus Oskarsson. Där kan man säga att det här är ju nivån på den breddgraden, höll jag på att säga, nord-sydlig riktning. Att... jag vet inte riktigt, men ändå. Ändå. Att han är anpassad till det svenska... opinionsbildningsklimatet, kan man säga. Och här är ju då rubriken då att Swedbank slår larm om stort fusk alltså. Och vi börjar väl med slutsatsen då, och då är slutsatsen alltså att alltså handlarna höjer priserna och då stiger inflationen. Ja. Det betyder ju alltså att så fort handlarna höjer priset så blir det mer pengar i systemet. Ja, och liksom det, men det kan man ju vända på och säga så det måste in mer pengar för de har ju priserna förr eller senare blir det ja, så. Ja, absolut. Ja, då måste de liksom... Så är det. Klockan 8 på måndag morgonen meddelade Statistiska centralbyrån att inflationstakten ökar med 0,2% enligt KPI. Nej. Ja, beskedet kommer ligga till grund för om Riksbanken väljer att höja styrräntan, vilket i sin tur sannolikt får Sveriges banker att höja sina bolåneräntor. Alltså sannolikt. Ja. Alltså. Det Förr eller senare så slutar bankerna att höja nämligen. Det är när de börjar gå omkull om de ökar räntekostnaderna. Ja, faktiskt. Det går deras gräns. Ja. För det är inte som så att de vill tjäna så lite som möjligt. Nej. Precis. Aldrig vart. Ja. Aldrig och, ja. En faktor kan vara särskilt avgörande alltså för att inflationen steg i oktober. Och nu kommer det alltså. Det handlar enligt Swedbank om ett dominerande fusk som nu riskerar att drabba svenska bolånetagare, rapporterar Dagens Nyheter. Man fuskar med priserna. I november börjar nämligen den allt mer populära Black Week-rean. Tidigare har många butiker och företag smyghöjt priserna veckorna innan för att kunna meddela prissänkningar som egentligen inte skett när rean väl börjar. Nu måste butikerna enligt nya regler redovisa det lägsta priset de senaste 30 dagarna. Ja, eller också måste den svenska befolkningen ta ur båda tummarna ur arsle och stoppa dem i munnen och känna att det smakar skit för man har varit dum i huvudet och haft tummarna i arsle för länge. Det är bara så alltså. Ja. Faktiskt, lite svensk morgongymnastik. Ja, men sådär kanske. Ja. Och, ja, men det har sannolikt istället bidragit till att priserna istället höjts ännu tidigare i oktober, vilket nu väntas driva upp inflationen. Det ligger nära till hands att tro att det är relativt många företag som väljer att göra så här i år också, givet att det var en del som gjorde det redan i fjol när den här lagstiftningen var helt ny. Ja, säger makroanalytiker och inflationsexperten Carl Nilsson från Swedbank till DN. Och han utesluter inte en repris i frågan, alltså... Han hänvisar till SCB:s siffror för oktober som visar en extraordinär prisutveckling förra året. Ja. Det antyder att en del av den här inför reanprishöjningarna som kanske har gjorts närmare på rean förut tidigare lax till oktober, säger Carl Nilsson, som inte utesluter att det även gör så i år alltså. Och Svensk Handel har gått ut med en skarp, inte en lös alltså. En skarp uppmaning till butiker och företag om att inte fuska med prissättningen. Menar de får inte ta betalt vad de vill? Det verkar ju så. Det är konstigt. Ja, det är jättekonstigt. Om jag driver en verksamhet så får jag sätta vilka jävla priser jag vill. Jag tror det. Precis, ja, det borde jag få göra. Eller,
Det kan man ju omvänt säga så här. Verkar det här inflationsbegreppet på något vis vara ett begrepp som människor i allmänhet har ganska begränsad förståelse för, och genom ja, mysens idoga påverkan i vart fall några börjar förstå är ren jävla bankprosa för att rädda deras jävla ursketna valutafinansiella system som ändå kommer att haverera. Eftersom det är skuldmättnad på grund av tillväxtkravet. Ja, jag vet inte. Ja. Absolut, är det så. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Organisationen understryker att regler och lagar måste följas. Exakt vilka regler och lagar är det som hindrar handelsmännen att sätta de priser de vill? Det finns väl inga pristak på... Är de skyldiga att kanske vi säljer så billigt som möjligt, eller? Jag vet inte. Ja, nej, det är det som hur, igen, det... Hur funkar teoribildningen nu när man har kommit så här långt ut på plankan? Eller är det någon som tror att någon handlare driver sitt företag för samhällets bästa? Eller driver de det fram? Ja, bankerna. Ja, utöver bankerna då, vi tar bort dem. Men alla andra företag. Ja. Nej, jag vet inte vad man ska säga. Det går inte ens att vara ironisk och syrlig och... Nej, vi har kommit längre någonstans när vi liksom... Nu läser man bara upp det och så har man inget att säga. Fattar du inte nu? Så jag vet inte vad jag ska säga. Det... Ja. Kom igen nu, bara för att de höjer priserna så blir det inte ett inflöde av pengar i... Konsumenterna ska kunna känna sig trygga så att de erbjuds rätt pris på den vara de köper. Men vem fan bestämmer det alltså? Säger Maria Mikkonen, chefsekonom på Svensk Handel, i ett pressmeddelande. Ja. Rätt pris för konsumenten är alltid det billigaste. Ja. Och rätt pris för den som säljer är alltid det dyraste. Det är inte skitsvårt. Nej. Svenskarnas intresse för Black Week och Black Friday är stort. I år väntas det dock minska något med anledning av den tuffa ekonomin för många hushåll. Det finns alltså en inflationseffekt att ta hänsyn till. Men trots det kan vi konstatera att Black Week är en väldigt viktig handelshögtid för många av våra medlemmar, säger Maria Mikkonen. Jag vet inte om det går att få det dummare nu. Nej, det, alltså jag ser dessutom helst att jag har hört talas om Black Week. Black Friday hette det, för jag har hört talas om. Jo, men sen var det ju en hel vecka. Ja, det får de inte, men jag har faktiskt missat det helt och hållet. Därför att man kan säga så här, då måste jag ha... Ja, det är konstruktionssektorn. Ja, visst alltså. Och då kan man inte lägga ner det där, utan då får man köra det här. Och man kan säga så här, när det står så här och börjar hänvisa till lagar och regler, alltså lagar och förordningar. Och det implicit innebär att man får inte sätta vilket pris man vill, alltså. Konstigt. Jävligt konstigt. Är det? Jag vet inte. Det är jävla svensk det där alltså. Jag vet inte hur... Det här är alltså Marcus Oskarsson, och det, vi får nog anse att det här är gjort med ett vällovligt syfte. Det måste vara det. Absolut. Ja, och sen om han själv ligger bakom det där syftet eller inte, det låter vi ha osagt. Men han har nog han är en sån människa som väcker en så att säga, omedelbar reaktion. Jag pratar för mig i alla fall. Ja. Och du pratar för dig. Ja, och vi har samma reaktionsmönster. Och det är så uppenbart att man egentligen, när man får den där uppenbara reaktionen, då måste man bromsa lite egentligen, för det är inte så sällan som, ja, men där finns det sådana som John Bolton, Nikki Haley, ja, och så vidare, va? När det är riktigt over the top, då bör man stanna upp och titta en gång till faktiskt. Om man inte gör det, så utgår man helt enkelt från att det är ju bara totala idioter. Andra ord, utgår man ifrån att själv är man bra och jävla mycket smartare, vilket inte alltid stämmer. Nej, ibland kliver man för fort alltså fram. Och då får man backa tillbaka och göra om alltså. Och jag vet inte, det här med demokraterna supportar den här nya talmannen Johnson. Och det är klart att alla demokrater är inte dumma i huvudet. Det är de inte. Och sen, det handlar väl om skuldtaket. De har, det är väl nu den 17 nu på fredag, va? Så de måste ha kommit överens. Annars blir det nedstängt. Ja. Det är lite grann den här veckan kvar alltså. Och konstigt nog, så säger jag, det är den 17 för mig, och sen dagen efter så håller Donald ett ska han prata för folk. Mm. Mm.
Ja, och de här illegala invandrarna som är överallt. Ja, alltså. Och det antyds inte bara nu menar, utan det påpekas direkt att det här är miliser alltså som har exporterats eller administrerats ut över globen eller ja, jorden då. Mm. Och igen alltså om det är så där, då måste det finnas en strategisk planering någonstans. Och det är nog inte stormuftig. Nej, det är nog inte det. Det är nog inte Mohammed bin Salman heller. Nej, nej. På det sättet. Nej, precis. Så. Mm. Konstigt alltså. Mm. Och Kina stödjer Ryssland alltså. Och det finns en slutsats från USA och Kinas ekonomiska och säkerhetskommission som skickades till den amerikanska kongressen. Rapporten konstaterar att trots riskerna beslutar Peking medvetet att ställa sig på Moskvas. Jag hoppas stiga. Verkligen det är medvetet. Ja, ja att det inte är omedvetet. Ja, nej, det är för jävla dumt. Ja, det låter lite konstigt det där. Mm. Alltså. Dessutom står det i dokumentet att Ryssland nu är Kinas viktigaste militära allierade och partnerskap mellan staterna fungerar som en demonstration av strategisk enhet mot USA. Analytiker tillade att Moskva och Peking tillsammans utvecklar militär kompetens och delar avancerad teknologi med varandra. Ja, vad ska vi säga? Ligger det här i linje med våra resonemang? Ja, jag tycker faktiskt. Ja. Jag ser ingenting som... Jag tycker det ligger fan så klockrent så jag blir liksom... Lite orolig alltså. Ja, det är nästan rakare än linjal. Ja, faktiskt det, alltså. Men... Ja, det är fantastiskt. Och då träder det fram riggen på ett segelfartyg här alltså. Som en överraskning. Du hatar de här grejerna som sticker upp va? Ja. Utom när de är lite lägre och ger stabilitet. Ja, mindre båtar och sådär. Ja, men här ser du. Det här är jättekonstigt. Den här brukar dyka upp. Den har gjort det någon gång. Ja, den här. Ja. Du vet, ja, du har redan sett den. Ja, den heter. Ja, den heter HMS, alltså HMS. Ja. Ja. His Majesty's ship. Mm. Surprise. Hans Majestäts skepp. Överraskningen. Överraskningen, ja. Mm. Så är det. Men hon har inte fulla segel i alla fall. Så. Nej, hon är på gång. Hon ligger där. Hon ligger där och skvampar. Man påpekar att den finns. Mm-hmm. Mm. Ja, men de är lite roliga de här Osprey-gåterna och med Titanic. Idag blir jag så jävla trött att det var samma Titanic. Jag sket i delarna. Alltså. Okay. Jag grottar i den här stunden. Men, alltså. Mm. Men det är den jävla bilden på Olympic utan propeller som de kör. Som det var en jävla spelfilm. Alltså. Mm. Mm. Ja, det är det. Ja, helt otroligt. Det är ja, faktiskt. Gör det. Ja. Och Dmitrij Peskov har ju blivit någonting av... Som han inte var innan. Nej, exakt. Alltså. Han har svängt en rått. Ja, exakt. För han var då i början på 10-talet, 2012 kanske sådär. Och då var han någonting som vi kallade för, eller man kallar för atlantintegrationist. Alltså atlantintegrationist. Mm. Så. Han tyckte väst var ganska bra. Han tyckte väst var bra. Offensivt. Vi kanske minns det här med ja, Barack Obama. Han hade något möte och det blev sån här tappad mick där. Ja, mick som var på. Helt mick, ja. Obama säger att han har friare händer efter han har slutat vara president. Ja, nej, jag tror det var efter, innan valet där 12, va? Var det så? Ja, det kanske är så. Ja, men oavsett så verkar det konstigt att han håller på med den typen av övningar och skick. Typen av, det är klar John Bolton-varning det där med kollegieblocket där han hade den hemliga numerären för en markinsats någonstans och den hade han skrivit upp där på då. Uh-huh. Så hade han den utåt så alla skulle se den då. Det var jättekonstigt. De var Venezuela. Ja, det var Sydamerika. Det var det där ganska mellanmärka. Det var det. Ja. Det där är ju faktiskt Ja. Faktiskt, det är kanske som Carl Bildt. Det är kanske spelar teater och ska framstå som mer galen än Putin. Ja, lite grann alltså. Man undrar ju där. Ja. Som är anledningen. Mm.
Det är ju lite speciellt. Ja. Tänk om det är koordinerat rakt över hela linjen. För att det är den enda omständigheten eller möjligheten till att man ska kunna påverka ja, det här. Ja, jag tänkte ju så här, tänk om det inte är så, då kan vi lika väl lägga ner det här. Då kan vi spara det här, ja. Mm. Mm. Då går vi ut och bygger en koja i skogen och lär oss fiska istället. Ja. Ja, det är ju det ena eller det andra. Ja, så är det ju, då har vi inte så mycket att välja på. Och när man planlägger det här så pratar man ju, eller när man har planlagt det så, i alla fall på alternativmedel, så pratar man om en 16-årsplan där. Mm. De gör ju det. De säger att djupa staten hade en 16-årsplan då med Obama och sen Hillary, två presidentbord. Men jag har tänkt så här ibland när man läser det. Tänk om det är motverkan. Tänk om det är en 16-årsplan som går igång när Trump kommer till makten. Då skjuter du ifrån lite grann. Ja, eller kanske, jag vet inte. Kanske man har planlagt det här sedan väldigt länge. Ja, alltså. Det måste man. Så att deras 16-årsplan kanske ryms in liksom. Ja. Man kan nog säga att i så fall är den 16-årsplanen bara en mindre del av en större som var både före och efter. Det, det är helt säkert. Mm. Det är det. Det, men det verkar ju svårt att vinna annars. Ja, men så. Mm. Ja. Faktiskt. Längsta perspektivet är ändå den som tar hand om beslut. Ja, det. Mm. Faktiskt. Ja. Din telefon är på och ringer. Det kanske du hör också. Ja, både ser och hör den. Ja. Det verkar ju dumt. Ja, men den står på tyst. Det gäller alltså även Ukraina och Gaza och Taiwan, den här planläggningen. Det är det göra. Tro inget annat alltså. Nej, de kan inte ha missat någon hotspot sådär. Det går inte. Nej. Det går inte. Och den djupa staten ska i alla fall optiskt sett nu alltså gå i krig mot Donald Trump. Och Donald Trump är skräckslagen alltså. Han vet inte om det här alltså. Ja, det är lite Scooby-Doo över det här tycker jag. Ja, jo visst, fine, fair enough. Det kan man hålla med om. Mm. Det är väl inte utan att. Nej. Men samtidigt så får man också förstå att de flesta, vad ska vi kalla dem, samgångar eller vad du vill, som inte är så kollektivt intresserade och inlästa, de tar det här på fullt allvar. Ja, och det är väl meningen? Ja, herregud. Det krävs ju. Ja. Man kan säga, om de inte hade gjort det så hade det inte behövts. Nej, men kanske för Donald Trumps skull så behövs det ju. Ja. Jag menar, om han kan säga, jag kan fixa fred. Mm. Ja. Då är det bra om de är skiträdda för krig. Ja, det är det. Gör det inte svårare att bo fri. Nej. Precis alltså. Men så här vägen dit kommer, ja, det kommer kosta. Det blir offer. Mm. Och alla ser nu skillnaden i det här tillvägagångssättet. Hur man beter sig ifrån den djupa statens sida och de som motverkar den djupa staten. Alltså, distinktionen är allt mer tydlig. Ja, jag tycker. Ja. Och ja. Och vi går ju snart här, vi är ju snart på 24 månader kvar då, lite drygt. Mm. Och ja, det kommer ju bli en väldigt märklig. Jag vet att man har kallat in en massa reservare på en månads utbildning. Och det kan man väl livligt föreställa sig är nödvändigt. Alltså för antalet officerare i det här landet som har en verklighetsbild som, ja... Inte bara off. Vomerar över det vi säger här och nu och vid andra tillfällen. Det är färre än man tror faktiskt. Det är mycket, mycket färre än man tror. Mm. Så det kan ju vara läge att ta de blomskott som ändå kanske möjligtvis kan utvecklas till blommor. Ja, kultivera dem. Ja, får man kultivera dem då. Sådär. Men, och det behövs nog tammefan alltså. Ja. Mm. Även om vi i Sandrävanda vill ha mer tid alltså. Och vi har faktiskt ringt konsumentombudsmannen och sagt att vi känner oss lite kränkta över den bristande tidsfördelningen alltså. Vi tycker att vi kunde ha fått lite mer alltså. Mm. Ja, vi gnäller lite i största allmänhet på att vi tycker att vi är tvungna att göra så mycket liksom. Mm. Ja.
Det där är ju, ja, vill man ha krig, alltså då kan man ju rösta på våra etablerade politiska partier och så vidare, och så kan man ju hoppas att det löser sig på något vis, så att Sverigedemokraterna sjunger Kumbaya med Greta, va? Man kan väl bara säga, vill du ha krig så fortsätt stötta det här systemet. Gör inget nytt, alltså. Bara fortsätt som tidigare. Så blir det vad det blir. Ja. Då blir det som det har blivit för. Ja, precis. Jag tror inte den, att rösta innanför kulissen för att förändra alltihopa, det verkar ju lite sådär, alltså. Det är ju som, det är som att stämma en korrumperad stat för att den är korrumperad. Ja, men lite grann sådär, alltså. Ja. Det verkar hyfsat i ändet. Men alltså, tänker du på någon som har yr i huvudet igen, alltså? Ja, lite grann faktiskt så. Men med det sagt så är det väl också så att det är väl bra ändå om det kanske ligger ärenden i det här korrumperande, om det nu på väg att rensas och så här. För det måste ju ändå gå den juridiska vägen. Ja, alltså, det är ju inte helt sopigt så. Däremot kan man säga att det är ju ingen större idé att, inte ens om det är helt genomkorrumperat, då hjälper det inte ens om en miljon människor anmäler. Nej. Nej. Men så, alltså. Det räcker att en gör det då, ja, och köp på det då liksom. Ja. Fan, spring inte runt och yra som en jävla mos. Det... Ja. Och man är ju mycket i medierna för att få någon form av, få till stånd någon form av vapenvila med Israel och Hamas. Och jag liksom redan där så, vadå Hamas liksom? Är det Palestina? Hur kommer det sig att Hamas egentligen är en politisk faktor i det här? Det var ju, naturligtvis har de blandat sig i valen och har gjort, försökt göra, eller försökt, de har i princip krånglat till det för sig på det här viset. Det är som att sätta in Investor på regeringskansliet öppet, inte bara i skuggorna. Lite grann sådär. Lite grann faktiskt nu när vi ser det här och ser hur man förstår. Det är inte utan man kan få ett visst intryck av att det där Hamas, det skapade för att det skulle landa precis där vi är nu. Ja, faktiskt. För att ta ner den djupa staten var det verktyg för det, faktiskt. Ja. Och det har ju spelats hela vägen som djupa staten trodde var verktyg de. Men vi får se, Ja, och man vill inte att det ska komma ut att Hamas använder det palestinska folket som mänskliga sköldar. Vad konstigt. Det är ju precis vad Zelenskyjs boys håller på med i Ukraina. Ja. Det är liksom ett modus operandi som verkar gå igen. Gömmas under sjukhus och använda civilbefolkningen som sköldar. Och... För de här intressena så att säga, som ligger bakom den djupa staten, de känner inga nationella lojaliteter. Nej. Utom i ett fall. Och det fallet har faktiskt förtjänstfullt beskrivits av PM Nilsson i Dagens Industri, alltså. Som stillsam patriotism. Det är vad som driver familjen Wallenberg, påstår PM Nilsson. Och man kan väl säga så här, det hade inte bitit bättre med en pungjagare på någon av oss. Nej, det läste man en gång, så man satte fast som eldskrift här inne. Stillsam patriotism, jag vet inte, jag känner inte sådär jättemycket solidaritet med det. Nej, solidariteten med det. Nu känner jag inte de personen i och för sig, och det är möjligt att det finns omständigheter som kan förändra den inställningen från min sida. Alltså. Det ska jag inte utesluta heller. Alltså. Nej, det kan man med. Nej. Helt klart. Och som sagt, Hamas gör precis som neonazisterna i Ukraina, alltså. Det är ju lite speciellt, alltså. Ja. Det var en massa saker där. Har vi hört någonting om att ryssarna har bombat sjukhus i Ukraina? Visst var det så. Och för det blir ju sånt, alltså jag tycker det är klart man inte ska bomba sjukhus, jag tycker att man ska bomba taget givetvis. Nej. Men vad fan ska du göra om du har en fiende och gömmer sig under ett sjukhus? Och underlivsporslinet och såra, så hela gänget där och gör ju vad de kan nu för att få med Iran i den här grytan helt enkelt. Ja, nu gäller det att få igång något stort och spektakulärt och explosivt. Ja, var det inte någon mordhot där mot Donald Trump också från Irans sida? Jajamän. Och inte bara Donald, utan det var några amerikanska topp
tjänstemän. Så, ja. Men Donald var en för att han tog ut Soleimani. Då, ja. Sägs det. Mm. Vilket jag är försiktigt skeptisk till att han gjorde det. Ja. Det skulle inte... Han var ju med redan 2010. Han var med länge. I Kreml när man så att säga sjösatte den här planläggningen från Bashar al-Assads sida gentemot Kreml då. Mm. Men det var ju inte så att planläggningen kom ju. Det här var alltså... Nej, de kom inte på det 2000-talet. Men det är ju det här alltså när Ryssland går in i Syrien och då händer det massa så. Ja. Om det blir en attack inom USA eller något annat europeiskt land visar det att det här med öppna gränser är ett vansinne. Ja. Med andra ord, det lär bli attacker för det ska visas hur jävla vansinnigt det är. Ja. Naturligtvis. Och ja, som sagt, de som motverkar den djupa staten har till nödvändiga delar känt till tillräckligt mycket. Hela tiden alltså. Mm. De har känt till tillräckligt mycket för att kunna kapa det. Ja. Och styra det mot användare i folk. Eller fortsätta kapningen ska vi kanske säga. Ja visst. Va? Så. Mm. Och det går ut på att exponera det här för hela världen. Det här är ett globalt folkbildningsprojekt. Mm. Inte bara liksom... I Farsta. Nej, eller så alltså. Faktiskt. Men, det sträcker sig ända till Norsberg. Till? Norsberg. Farsta, Norsberg. Det finns något som heter Norsberg. Det vet jag inte. Norberg finns det i alla fall. Ja, Norberg vet jag. Kan säga det. Okay, ända från Farsta till Norberg kan vi säga. På tal om gamla silvergruvor och järngruvor. Ja, det var ju förresten någon gris där också. Det var lite grisar. Svinpestigt. Ja, just det. Ja. Och det här med kvinnligheten och manligheten och det här med genus, jag vet inte, det där med... Trams, genustrams. Ja, det kan man ju säga. Mm, det är ofint att säga. Ja, men jag är en ofint. Jag är oborstad, olärd, illiterat, outbildad. Ja, sådär. Så jag får lov att använda sådana. Och Donald Trump har påstått att han tycker inte att några män ska tillåtas vara med i kvinnliga sporter, tävla som kvinnor. Ja, nej, tycker jag. Nej, jo. Och nu uppmanar alla kvinnor, så fort det dyker upp en sån så gå därifrån bara. Ja, absolut. Mm. Det är en bra idé, bara låt han stå där själv då, jävla idioter. Mm. Jag vet inte mer med det. Ja. Men sen, det vanliga då, varför är det alltid män som vill tävla i kvinnosport? Alla några kvinnor som är tävla i mänsport. Ja, det är ju konstigt. Men det är jämlikhet och här, det där är så, för folk måste få ordning på orden. Ja. Och förståelsen och veta vad fan det är de beskriver. Ja. Man kan ju vända på det och säga så här, då får det ju inte vara kvalgränser och det blir diskriminerande och så. Då skulle man ju vända på det så här att kräva då liksom att, kvinnor skulle få ställa upp som män till exempel på OS. Ja, då ställer de upp med så många som, men nu har de ju kvalgränserna där så det är lite men det är ju liksom på något vis det går ju att tumma på det där så att det är ju ingen som är intresserad av att titta på någon som springer 100 meter på 4 minuter. Nej, det är ju faktiskt så. Det går ju liksom att trasha hela jävla idrottsrörelsen där, alltså. Ja. Alltså, man skulle kunna ha en, du har män och så har du kvinnor och så har du ospecifierat. Och så får alla som inte vet vad de är, de får springa runt och vilja det då. Ja, alltså jag tycker att det här verkar konstigt. Alltså. Ja, jag tycker det är bättre än faktiskt vi klarar ut det där med att, det där med kön liksom. Det här med öppna gränser, det blir ju ett nationellt säkerhetsproblem antingen man vill eller inte. För det kommer finnas intressen som väljer att verka för... Att härska genom söndring. Det är bara så. Ja. Absolut. Det är så. Det är lika som det här med de här fina, förnämliga tsarerna och allt vad de heter. Mm. Ja, och det här med vad händer det här rent mekaniskt? Och hur är det här genomförbart egentligen? Alltså, vilken part borde egentligen hålla det ytterligare? Yttersta ansvaret för helt kritiska samhällsstrukturella infrastrukturfunktioner. Alltså.
Vem kan det vara liksom? Carl Bildt. Ja, men rätt att ha bara. Ja, jag tror det. Men då blir ju problemet att han är ju en dödlig ändå, trots att det kan vara svårt att tro. Och när han dör, vad fan gör vi då? Jag vet inte heller alltså. Ja, det får då kan vi ta Anna-Maria kanske, om hon överlever honom. Skulle man kunna. Tänk att vara vän med mig så länge på Facebook innan hon kom på att jag hade kommit på. Ibland går det fort, ibland går det inte så fort. Ja. Och de här migranterna har då inte sällan lovats då bostäder och pengar och allt som ger dem ett värdigt eller drägligt liv alltså. Och det tror jag inte är helt unikt för USA alltså. Varför har vi så mycket irakiska ministrar? Ja. Och somaliska presidenter. Ja, men alltså hej och hå liksom. Ja. Du tittar ju på det där med Mallorcas där och han var inför talmannen. Ja, det var bland annat för han satt inför talmannen och fick svara på frågor och Mallorca satt under ed. Och ja, jag kommer inte ihåg specifikt så, men han svarade liksom, nej, så var det inte. Så där, det var ju konstigt, så talmannen, för det har domstolen visat att det är. Och du sitter alltså här under ed. Och man kan väl säga att det, ja, det blir inte så kul för majonnäs-Mallorcan var det livet. Nej. Och han är inte ensam om och inte får det så kul i det som kommer. Och vad säger han, den här talmannen där i USA, Michael Johnson heter han va? Ja. Skarp kille. Ja, helt klart. Verkar vara en jättevaken människa. Det var nog inte helt slumpigt att han hamnade där. Nej. Och dessutom out of the blue. Jag hade aldrig hört talas om han. Han var ju inte mest känd av alla. Fördelaktigt att inte vara så känd kanske när det ska göra så ordentliga saker i verkligheten. Ja, så är det. Det verkar nästan lite så. Det är lite överraskande moment på sånt. Det där med att fläka ut sig själv och så lägga armarna på bordet på det där. Det verkar långsiktigt inte sällan vara en nackdel av det. Faktiskt. Man måste hålla korten lite nära, känns det som. Kall artig och korten nära kroppen, absolut. Typ alltså. Absolut. Ja. Det har sina fördelar väldigt, väldigt många gånger. Ja, det där är ju märkligt alltså hur det har blivit. Ja. Och de här Hamas-tunnelsystem där, det verkar ju avancerat. Ja, det verkar det. Kan de haft hjälp, tror du? Ja, det tror jag. Jaha. Faktiskt. Konstigt alltså. Ja, det kanske gillar. Vad händer när man härskar genom söndringen? Funkar det? Så man stödjer någon part, va? Ja, det gör man. Man stödjer ju faktiskt bägge parterna. Ja, det gör man. Ja, det gör man. Det är det första, alltså. Men sen stödjer man den svaga parten. Ja, inte mer än att den fortsätter vara svag. Ja. Den får aldrig vinna. Men sen under spelets gång så kan man ju byta naturligtvis. Ja, låter man vinna, men då ändrar du bara och stöder den andra lite mer lagom. Sådär. Eller också kan man till och med vilja ha en militärkupp. Ja visst. Då är det bra att ha parterna liggande nära varandra. Blir det inte så dyrt? Underlätta betydligt. Nej, det blir inga stora prisförändringar. Ingen inflation så att säga. Svinbra. Terroristprisinflation. Det vill vi inte ha i världen. Nej, det där är ju konstigt alltså. Som sagt. Sen det är ju lite kul att se, eller kul, men det är ju lite intressant att se. Nu är världen att alla de som är ute och skriker där om Hamas-stöd. Det är samma jävla lirare som är ute och skriver om Black Lives Matter och Antifa. Och, det är samma människor, samma sak. Och jag tror de skiter i, ärligt talat, både i Black Lives och Palestinien. Bara de får sina jävla kulor, det stora flertalet av dem. Ja, men det är ju anmärkningsvärt att de här Hamas-ledarna är så förmögna. Ja, de har ju gott om digital drömkonfetti. Och konstigt nog gäller det för den Black Lives Matter, kommer vi ihåg. Det var ju några ledare, de köpte hus och grejer. Ja, just det. Tänka sig. Så var det. Ja. Det är bara Mattias Wog som inte har blivit rik på sin idioti. Och en fråga man kan ställa sig i de här sammanhangen, det är varför det fortfarande finns amerikanska soldater i Syrien och Irak. Det är en bra fråga. Det är lite udda. Faktiskt, jättekonstigt. Ja, med tanke på att länderna inte vill ha dem hos sig. Ja, precis. Det är alltså. Det. Och om de inte vill det, då är det ju invasion.
Ja, om USA vill undvika krig så varför tar de inte hem de här trupperna som finns där då? Mm, kan det finnas privatintressen inblandade där tror du? Ja. Det kan vara så. Kan vara så. Vi har ju sett exempel. Man kan säga att de här privatintressena är ett kategoriskt hinder mot en långsiktigt hållbar utveckling för fred. Det kan man lugnt säga. Det kan man säga. Det var ju inte dagens underdrift precis. Nej. Faktiskt. Mm. Ja, konstigt. Alltså, de bevakar oljefält häpnadsväckande nog. Det kanske har någonting med naturresurser och floden och ja. Sånt där i botten ändå. Och de här oljefälten är liksom inte amerikansk egendom. Men det skiter väl amerikanska oljebolag som skriver, eller vilka oljebolag det än nu vara månde som har tillgång till det här då. Eller har skaffat sig koncessionsrättigheter, utvinningsrättigheter. Har det varit, är det något svenskt bolag och utvinningsrättigheter av naturresurser som du minns att vi har diskuterat som kanske är liksom signifikativt för det svenska rättssystemet, för det går inte att fälla dem på något vis. Jag tror det. En hyfsat lång förundersökning har det varit. Eller? Ja, det har det varit. Ja. Ja, men jag gissar på att du siktar på Lundin Oil. Jag vet inte riktigt så. Ja, det kan vara Lundin också. Jag håller med dig. Ja. Ja. Faktiskt. Det där är ju lite speciellt alltså. Ja, och sen, men ja, alltså, de var ju kvar där även. Trump plockade ju hem. Han tog hand om ISIS eller han då. Ja. Och så plockade han hem jänkarna därifrån. Men han lämnade kvar några stycken och han sa ju rätt ut. Det är för oljans skull. Ja. Det sa han ju. Ja. Och det var det ju. Det var ju optiskt kan man väl säga av Donald. Jaha, och det här är lite konstigt. Alltså, det kom en protestmarsch mot Israel i Washington DC. DHS, Department of Homeland Security, har höjt beredskapen till nivå 1. Och nationalgardet kommer att supporta polisen i staden. Det där nationalgardet har vi hört talas om i svenska sammanhang. Har de något samarbetsavtal med dem där? Ja. Mm. Och det, ja, vi ska inte behöva upprepa det, hoppas jag. Jag tror att folk har, den här proposition 74 har de ett begrepp om existerande. Jag hoppas det, i alla fall någon som lyssnar. Ja, ja faktiskt. Precis som att de faktiskt känner till och att... Ja. Mm. Jag tänkte här i USA, där har man tröttnat på den här organiserade skolgången som de har där. Nu har ju inte vi sån, utan här har vi ju liksom en jättebra skola. Ja, ja. Alltså. Bäst i världen, som vanligt, som allt annat. Alltså det är ju ett överbetyg till alla lärare som har ställt sig upp och gjort någonting åt det här. Nej, det är faktiskt. Mm. Eller underbetyg menar jag. Nej, kanske överbetyg. Nej, klart du menar uppbetyg. Jag vet inte, det är den här svenska överhetsskyggheten, det gör att det rullar på med. Men det är det är ändå det som krävs i slutet, det är liksom, ska vi säga, den lilla människan, det är vi medborgare, måste liksom säga ifrån till slut. Men samtidigt, jag har inga problem med att förstå att det är svårt. Men i det här jävla systemet, sitter du där med huslån och ungar och vad fan ska du göra? Du måste, det är så kul, man måste in. Det är ett jävla moment 22 vi har byggt ihop här under generationer åt oss att hantera här nu. Och vi föll på det här enkla giriga, där gick vi i fällan. Ja, ja, ja. Det var det som var problemet alltså. Jaha, Ryssland och Finland börjar säga upp bilaterala avtal. Ja. De har sagt upp tre. Ja. De har, många, de har ju avtal ända bak till finska vinterkriget. Minst. Hur är det med Finland? Finns det inga villkor i det här avtalet? Jo, det är ganska bra. Det är väl det som är själva vitsen med villkor. Eller att avtal, att de innehåller villkor. Precis. Tänk att de bara gav bort allting. Ryssland kan dumskalla. Att de inte fattar att de skulle tjäna en liten slant på det här. De är lite sega där borta. Godtrogna. Ja, godtrogna. Det här är svenduviska. Ja. Vi får lära sig. Jaha, och IOK varnade nationella olympiska kommittéer för att delta i vänskapsspel i Ryssland. Alltså.
Och man ska på det här sättet då bevara idrottens oberoende och självständighet. Jag undrar jag om inte det här är någonting som kommer bli väldigt, väldigt dåligt för organiserat sport. Varat. Organiserat sport och bettingindustrin kommer att bli jättedåligt. Ja. Så är det faktiskt. Och sen var det lite roligt. Vad var det stod egentligen? Oberoende idrottsutövarna. Ja. Men det finns ingen som är oberoende så länge pengarna styr. Nej. Ja, oberoende och självständig. Ja. Vadå? Ja, konstigt alltså. Affärsvärlden, Riksbanken har ingen trovärdighet. Vi ska akta oss för att hoppa i galen tunna. Riksbanken har ingen trovärdighet. Vi ska akta oss för att hoppa i galen tunna. Alltså, så när centralbankirer bedyrar att rätten till våra privatliv inte ska hotas, gör det detta utan grund. Transaktionsfriheten har redan urholkats och riskerar att försvinna fullständigt i och med införandet av en sån centralbanksvaluta, skriver en Martin Enlund. Mm. Man får nästan säga att Martin Enlund kanske inte tänker på att betalningsinfrastrukturens existens är beroende av en telekominfrastruktur, och när betalningsinfrastrukturen, den är kontrollerad av enskilda banker, och den här telekominfrastrukturen är också kontrollerad av banker, kan man säga, om man säger SEB, men ja, som kontrollerar tillräckligt av banksystemet i alla fall uppenbarligen för att åstadkomma den här situationen. Mm. Sen är det ju som vanligt en artikel utan skuldmättnad och tillväxtkraft. Ja. Men alltså, annars är det ändå en läsvärd artikel. Den är väl ägnad för att skapa lite tankar på Jesus folk. Och som vanligt, det är egentligen jätteenkelt. Fan, det är ju som papegojen här. Det handlar bara om vem ska ha kontrollen över de mest grundläggande samhällsstrukturerna. Mm. Är det så jävla bra att enskilda har det? Speciellt med vinstintresse som främsta drivmotor. Och återigen det här med att ha baser under sjukhus. Mm. Det där är ju liksom konstigt. Nej. Nej, det är det inte. Det är det inte. Faktiskt. Nej. Speciellt inte om du räknar med att det finns en djup stat här i världen. Ja, nej. Då är det nästan helt självklart. Ja, då blir det så självklart så det lyser. Mm. Gör det faktiskt. Ja. Och spela mer galen än Putin, det handlar alltså om Dmitrij Medvedev som, i Expressen nu. Mm. Och man säger då att det här kan vara liksom, kasta rått kött i vargarna i de mer extrema grupperingarna. Ja, man kan säga så här, hemmaplan, där, jag håller om. Ja. Men hemmaopinionen där alltså, när han håller på och sjunger så här, så känns det väl lite grann som att den stora massan tycker nog att det är lite för mycket att hota med kärnvapen och sådana där grejer, så det nyanserar väl bilden snarare än att förvärra den. Det skulle jag vilja påstå. Ja. Absolut. Och det är inte, ja, det. Eller ska vi tro att den ryska befolkningen är så in i helvete urbota korkat som inte förstår det? Jag tror att de gör det. Ja, det tror de är vana vid att leva under visst korrumperat förtryck. De har gjort det länge. Grejen är att när han håller på så utkristalliseras ju också även där då, vilka som tycker det ska kärnvapenbombas och vilka som inte tycker det. Och sen får väl då befolkningen avgöra vilken de tycker låter. Och skulle de då tycka att kärnvapen låter, då blir det ju så. Vi kört allihop. Men det är svårt att tro att nej. Jaha, Archer på plats i kriget. Ukrainska soldater utbildade i Sverige. Mm. Och ja, vad ska jag säga? Så det är lite cornerfeeling, alltså cornucopia. Mm. Och det är lite scary events, liksom scary events. Under uppsegling här. Nu kommer den hemska haubitsen där alltså. Det är som hajen liksom. Nu vinner Ukraina snart. Ja, igen alltså. Ja, det är lite lustigt. Nu har Ryssland förlorat i snart 2 år, men Ukraina har inte vunnit än. Men fan, man får ihop det vet jag inte. Men. Ja. Så kan det gå. Ja, och man får väl säga som
Ja, Lars Gunnar Jansson säger här att jag vill att folk ska sluta dö, sa en man som var orangefärgad och dum. Alltså. Ja, visst. Kan det vara så jävligt alltså? Skulle det kunna vara så jävligt? Ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Ja, ganska, de flesta människor vill faktiskt att människor ska sluta dö på grund av krig och svält och katastrofer. Jag är helt övertygad om att det är så. Ja, jag dömer dem efter mig själv. Ja. Men jag är också medveten om att det finns människor som absolut inte bryr sig för 500. Bara de får sitt. Så skiter de med resten brinner. Jag tror att det är så att de har varit utsatt för de här traumatiserade händelserna. Så tror jag någonstans också att man har lättare att identifiera sig med vad det innebär att vara där. Nämligen. Och det innebär ju någonstans att man gör inte lika lättvindigt, eller fattar inte beslut lika lättvindigt eller på så tveksamma grunder att man, men de kan bomba dem där för det är ju liksom, ja det beror ju inte oss. Vi kan sälja vapen för annars gör någon annan det. Det är ju inte ens ett bebisresonemang. Ja, alltså. Ja. Nej. Inte. Och jättebeställning av nytt luftvärn i Norge därför då. De har skänkt bort så mycket av sin utrustning. Ja. Till Ukraina så de gör en stor beställning av nya luftvärn. Så jag undrar om det kommer i veckan eller nästa vecka. Ja, jag tror det kommer på tisdag. Ja. Det är den största enskilda investeringen i luftvärn på 30 år alltså. Ja, nominellt ja. Ja. Det tror fan det är med den inflation vi har haft. Ja, inget undrar på att det kostar. Vapenprisinflation. Ja, ja, ja. Det har varit mycket vapenprisinflation. Oj, oj, oj. Ja. Hur går det till om de höjer priserna då? Industrin då kommer det in mer pengar i systemet. Ja, men det måste vara så. Ja, det är så bara. Ja, Det spelar egentligen ingen roll vem som höjer priset på vad. Bara man höjer priset på någonting så då får vi inflation. Det kommer bara strömmar in. Ja. Men varför har man begreppet prishöjning då om det är ändå inflation som det heter? Det är för att det ska bli lättare att förstå hur det är. Ja. Det verkar inte gått så bra med det. Nej, men det beror ju på att folk är truga. Alltså inte på någon annan försök lura sig eller sånt där. Inget sånt. Utan det är, enbart goodwill bakom den här försöken med många ord. Jag säger alltid ja till allt. För jag är rädd. Ja, jag vet inte. Jag läste den där också faktiskt. Och ja, tyckte att den var... Ja, om inte lite nedslående så var jag i alla fall inte, men jag förstår varför man har skrivit den. Det gör jag med. Det är många som identifierar sig med det. Det är det nog tyvärr, faktum är att jag känner folk i min närhet faktiskt som skulle kunna identifiera just det, de har väldigt svårt att säga nej och säga ifrån liksom. Ja, det är väl bättre nästan Det är lite obehagligt det där, men till slut upplever man någon form av misstroende i det där att aldrig säga vad man egentligen tycker. Det blir liksom någon slags opolitlighet i det här. Plus att du alltid hamnar i situationer du egentligen inte vill vara som så jag liksom. Men det där är det är faktiskt ganska roligt, som min fru till mig en gång för många år sedan, för jag kommer inte ens ihåg att jag såg det, men tydligen sa tiden är väldigt tidigt i vårt förhållande. Du kan inte säga ja om du menar nej. Och du kan inte säga nej om du menar ja. Bara sluta med det. Jag är ingen tankeläsare. Nej. Och år senare sa hon att det var något av det bästa jag har sagt tydligen. Och det, det är ju fan att man ska behöva säga det egentligen. Ja, det kan man säga. Det är liksom, är fan, ja, det är fan trist alltså. Det tycker jag. Men det är så. Du, nu tar vi en båt här. Och den heter... SS, alltså Steamship USA. Steamship. 2012. Ja, 11 kan. År sedan alltså. Men hon är tom. Hon har sålt hela inredning och sånt på auktion till. Ja. Ja. 12. Vad heter den så här? Steamship USA. Det är lite grann som den där båten med alla delstaterna. Med alla konstiga vapen. Ja, det är lite samma sak det där. Det här är ett SSU. Det är hela USA alltså då. Det är så symboliken. 2012 alltså. 11 år sedan. 12. Ja, var det val i USA? Ja, Barack Obamas andra period.
Konstigt. Nej. Det är ju en gammal båt också. Hon är byggd på 50-talet. Ja, hon är ganska rostig. Ja. Sönderfallande nästan, va? Det, man tittar inte på det fartyget och tänker schysst renoveringsobjekt. Det här fixar vi till helgen. Det gör man inte. Nej. Så... Och som sagt, Tommy är hon inombords. Ja. Rostig på utsidan. Ja. Och där ligger hon till kaj. Ja. Ja, ships of the world, ja. Ja. Och vet du förresten på tal om, för det, ja, det är väl han. Ja just det är Peter Eriksson, känt namn dyker upp om man läser teckningen. Jag gjorde det lite grann. Ja, det var Westinghouse naturligtvis. Ja, motorerna. Och det var innan kärnkraft då. Motorn alltså. Ganska viktig, så har vi en bostäver. Alltså, kraftkällan. Westinghouse. Tjernobyl. Ukraina. Bränslegatan 1 i Västerås. Så är det. Ja, så är det. Så är det faktiskt. Igen går igen, författare Karl Norbergs palantir alltså. Igen går igen igen. Det var lite, ja, finansiella kollapsen. Senast då, det var ju 1345, något i det här hållet. Krediterna försvann och allting stannade och det blev digerdörd och här, men det kanske inte hade något med kredit. Och den där skrevs för 10 år sedan alltså. Ja. 10 år. Märkligt. Nej. Det enda som är, man läser man så... Och det tror bland annan också. Det är lägre att det smäller ju fan än som helst. Det, innan jag hade jag fattat i alla fall hur mycket motverkan det finns planerat. Men... Å andra sidan är ju 668 års perspektiv. Och jag menar om det tar 668 år eller 678 år till nästa gång, liksom, det kan man bli för lite förlåten och missa vad det gjorde. Men som sagt, enda anledningen till att det inte sprack då ju, när den här skrevs, det var ju för att det fanns en motverkan, alltså, i alla fall inte jag. Så är det. Hade det inte gjort det så hade det smält. Ingen snack om saker. Men det var så att det här var lite mer korrumperat än vad det gick att se vid det tillfället utifrån det informationsklimat som rådde vid den tidpunkten. Sådär. Men så att säga, de övergripande dragen eller grundläggande teserna eller grundläggande antagandena. Inga som helst fel på resonemangen i den. Ingenting att klaga på alltså egentligen. Det är precis samma sak. Och Alexander Norén har inte bara ett stort huvud, nu har han en stor mun också. Jag tycker han ser ut som en jävla AI-figur. Ja, lite grann alltså. Han ser ut som den här, vad heter han som var på den boxer TV. Det var så här TV, kanalleverantör, då säger man. Okej. Det är fan 20 år sedan till. Ja, och därför ska du fira. Jag vet inte. Man ska alltså fira. Varför inflationsbeskedet är en god nyhet för oss. Nu ska svensken fira. För att inflationen är över värdet på deras pengar. Och de får mindre i plånboken. Upp med champagne. Jag vet inte vad. Det är som man misstänker att sådana artiklar är till för att människor ska börja reagera och fundera. Och... Brett stöd i EU-parlamentet mot övervakning av krypterade chattar. Hur ska folk reagera det? Vad är signalvärdet här egentligen? Vad vill man åstadkomma för effekt? Bra fråga. Jag kan tänka mig att folk ska tycka att det är värt att vara övervakad för man inte har någonting att dölja, förutsatt då att det inte sitter ett enskilt vinstmaximeringsintresse bakom kontrollen. Det kan jag tänka mig, i en förlängning på det där. För nu är alla fortfarande så jävla engagerade i att tillskansa sig materiella värden. Och förr eller senare blir det här så jävligt, som de materiella värdena kommer att
minska i värde. Ja, om inte förefalla i vart fall, eller motbjudande, så i vart fall inte lika tilltalande. Ja, men så visst. Mm. Det handlar ju någonstans om, då lever man inte alls, då har man ju ingen nytta av en sportbil. Och inte ens om man är själv kvar på jorden, så tycker man det är särskilt roligt med en stor lustjakt. Liksom. Troligtvis inte. Nej. Definitivt inte en stor lustjakt, för den kan man inte köra själv. Ferrari kan du i alla fall köra själv. Ja, här har vi en annan Ferrari. Miniatyrräven, alltså inte min son då. Utan ett, ja, jag vet inte vad man, stridsfordon kan man säga. Men ja, jo, det är det. Jag vet inte egentligen, det ser ut som att Tilda Järndotter i Dr. Snuggles. Va? Ja, det är lite Dr. Snuggles-stuga. Det är det. Men så är den ju från 1929 tydligen. Ja. Men det är som jag skrev där också, det är ju för fan... Alltså det är ju ställt konstruktion innan, innan både begreppet och rådan var uppfunnen. Ja. Alltså, ja, det vet inte vi om den var uppfunnen. Nej, fan, det kan man kanske ligga lite lågt med i det här läget. Men vi håller oss till de officiella historierna. Ja, vi blandar ju ändå friskt i den delen. Det blir svårt med sarkasmen annars ju. Ja, jo det. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Och Riksbanken går ut med en krisuppmaning alltså. Åh, gäller kontanterna. Ja. Betalningsinfrastruktur. Ja, jag vet inte. Ja, och du vet ju att de här frågorna måste upp i folks medvetande. Ja, jo, det vet jag ju. Ja, jag känner till de frågorna alltså. Mm. Ja. Som jag uppfattade och till och med försökt föra fram då någon gång. Ja, jag vet. Några tillfällen faktiskt har jag gjort det. Ja. Mm. Inte alltid med fullständig succé kanske, men ändå. Nej. Absolut inte. Ja. Riksbanken vill bland annat att butiker ska bli skyldiga att acceptera kontanter för samhällsviktiga produkter. Jag skulle säga att det borde egentligen inte överhuvudtaget vara möjligt att neka det allmänna betalningsmedlet. Och vem som bestämmer formerna på det där, det föreslår jag inte alls är ett enskilt vinstmaximeringsintresse. Nej, det låter som en bra idé faktiskt. Ja, nej, det är det man säger. Alltså, det är ju helt sinnessjukt att man ska kunna neka på grund av att man inte tar... Det är en sak, man måste få kunna välja sina kunder. Jag som tatuerare måste kunna få välja om jag vill tatuera. Man kan vända på det så. Men jag ska ju inte kunna neka dig för att du har giltiga pengar. Nej, men det är bara, liksom, det är bara att säga så här att... ja, då företag som nekar och tar emot kontanter och sådär då. Mm. Men då får väl de finna sig att de får betala sina skatter och allting och så vidare då. Kontant och får de väl finna sig att bli reviderad varannan vecka också om det ska vara på det viset. Ja. Det är väl inte konstigare än så. Och fast det blir också, jag menar, försökt du betala dina skatter kontant om du vill. Det försökte jag med för 15 år sedan. Jag tror inte det var... Så att säga, samhällets bästa som var, nej, det var målsättningen för skattemyndigheten i gemen. Alltså. Nej. Och absolut inte för den politiskt tillsatta ledningen. Så är det ju. Det vågar jag påstå. Mm. Ja. Mat, drivmedel och läkemedel borde ju definitivt vara sådana saker som... Och det är klart att om man inte vill då, som jag säger, då höjer vi väl till 17 spänn då på dieseln. Nu var inte det så bra exempel, men som princip betraktat, så du får näringsidkare som inte går med på det, då får väl inte använda det allmänna vägnätet till exempel och inte använda de infrastrukturella grejer som de får väl liksom bestämma, så antingen ska de vara en del av samhället eller också ska de inte vara en del av samhället. Det är ju bara så. Mm. Faktiskt är det så. Ja. Mm. Det där är... SD svänger, säger de det liksom. Ja. De är pålitliga. Långa förhandlingar enats om en ny överenskommelse kring klimatpolitiken. SD svänger och ställer sig bakom klimatmålet. Ja. Ja, alltså jag säger ju bara rent spontant från hjärtan, alltså jag beundrar verkligen Sverigedemokraternas insatser ur ett folkbildningsperspektiv. Det framgår ju med all önskvärd tydlighet att det är globalistintressena som har arrangerat de här migrationsrörelserna. Mm.
Och att de här migrationsrörelserna utgör en del av den djupa statens globala planering för att härska genom söndring på olika platser. Mm. Det har Sverigedemokraterna har varit väldigt hårda i sitt anförande om det alltså. Det måste jag säga. Ja, absolut. Ja. Det är gott att se dem ta en liten paus nu när de är klara, men det är så nu kör de miljöpolitik istället. Ja. Nej, jag vet inte vad fan vad jag ska säga om det. Det är så jävla, men vi kan väl, ja, Sverigedemokraternas kärnväljare jublar väl antar jag. Ja. Mm, och det kan vara lite av det spelar med. Snart ingen roll vilka dumheter och helomvändningar de där gör alltså. Nej. En del kommer ju jubla fortfarande. Ja, det verkar ju så. De har liksom bara bestämt sig för att hur dumt den blir alltså. Faktiskt, jag tror alla partier har någon sån, spelar ingen roll. Liksom, ja, de är bättre. För skam skull var man väl tvungen att flytta ur Söder ur partistyrelsen. Hans nationalekonomiska genialitet riskerade att komma i dagen. Alltså, det blir för jävla löjligt. Ja, varför de inte tagit ut dåren för det? Mm. Han är säkert snäll. Alltså, jag är inte så, herregud. Ja. Jag tror inte Jimmie Åkesson är liksom emot människa eller något sånt där. Han är liksom inte, han är inte spantad för den här typen av lekar och teater. Alltså det blir ju lite byfånigt alltså. På så vis. Så det är liksom, man kan ju faktiskt vara liksom lite krass och säga så här. Det gäller ju samtliga i horhuset alltså. Ja visst, utan undantag. Och det gäller fan samtliga som röstar också. Men när man har förstått det, mekaniken i det här systemet, vad fan finns det att rösta på, vad är det tänkt att leda i det här systemet? En bild på Cathy Sark kom upp, alltså det här Tallships race historien alltså. Även en tobak. Ja. Mm. Gamla segelbåtar. Gamla segelbåtar, ja. En del. Och den här då, den var väl speciell alltså, med den här Georgia County Commissioner found passed out, drunk in the street, unruly. Ja. Ja, oh, nej, det är bara sorgligt att se. Mm. Jag har aldrig sett en människa bryta ihop så. Hon är helt... Ja, men det har jag. Eller, jo, visst fan, jag har sett människor som inte så. Men så är det offentligt då. I en... Mm. Ja, det är inte behagligt att titta på. Hon är helt loss och skriker efter sin mamma och grejer. Och... Mm. Och sen ändå där dagen efter när hon sitter i snuten och snuten ska förklara det så försöker hon, jag har inte druckit något och jag drar väl. Ja, pinsamt. Men det tär inombords för någon som inte är ärliga mot sig själv. Så är det. Bara. Så är det ju alltså. Ja. Och ja, vi kan konstatera att kostnaderna för bankerna har minskat för bolånemarginalen ökar då. Ja, det har blivit billigare för dem att låna pengar då, alltså när Riksbanken höjer räntan. Jag vet inte om, och nu konstaterar jag att när handlarna höjer priserna så blir det inflation. Ja, det bara drölar in pengar i systemet. Jag vet inte liksom. Det handlar om att man ska skapa förutsättningar för ett sånt här riktigt epifanes ögonblick alltså. Aha, upplevelsen. Eureka. Jag har funnit det, alltså jag kommit på det. Och när man i ett ränteklimat med stigande räntor kommer fram till att bankernas bolånemarginal ökar igen alltså. Och dessutom så är det prishöjningar som är inflation. Det är inte prishöjningar, utan ordet prishöjning kan vi nu stryka ur Svenska Akademins ordlista. Nu använder vi inflation i alla lägen. Visst, absolut. Ja. Det kan vi göra. Det borde ju krocka i huvudet på folk. Kanske de tänker till lite. Ja. Dock inte våra kära lyssnare, är klart för... De flesta som lyssnar på det har nog hyfsat koll på det här. Ja. Och det här med nya, ja, nygamla höll jag på att säga, men utrikesminister kan bli istället då. Cameron. Det är konstigt alltså.
Och Therese Hultin är naturligtvis, och kallar hon den här avgående ministern för det första politiska offret i de här sammanhangen. Svenska Dagbladet, ja. Ja. Och ja, han ska nu göra en Carl Bildt, skriver Therese Hultin Larsson, och återkommer i regeringen som utrikesminister efter en rokad där James, alltså man cleverly. Ja. Men alltså, det är det här, alltså att man inte, no, folk måste ju liksom, ni eller, ja, det är Braverman och det är cleverly, ja, heter de. Ja. Ja, alltså det här med när vi sitter och håller på med de här båtarna och petar och, och drar, titta här, det är samma år liksom, och där på bilden och så namnet på fotograferna, och det är som olika, antingen en Osprey eller om det är ett fartyg eller vad det är för. Man får titta i, de mönstret, i mönstret av information som upp, det är alltså lätta exempel där, alltså, för man ska tänka i de här eller termerna då. Och nu ska han, alltså nu ska det bli en Carl Bildt på Cameron, alltså, ja. Och återkommer i regeringen som utrikesminister efter en rokad där James Cleverly, alltså James Cleverly tar över. Ja, James Cleverly, ja. Vet du fan alltså. Undrar man tar över Cleverly. Ja, det kanske ska hända något smart. Ja, det kan ju vara så. Mm. Vi får läsa. Ja, ja. Det kan det vara. Vi får läsa, faktiskt. Ja, man vet ju inte, nu kanske Boris är aktuell snart igen. Det ska vi nog inte, visst. Det bör ju ändå, ja, det bör ändå grotta ihop så tycker jag. Så varför, visst, absolut att han skulle kunna dyka upp här. Ja. Mm. Och Vladimir Putin har vunnit ryssarnas gunst. Det kan man nog säga, ja. Ja, inte bara det. National Review, 92 ansåg drygt 10% av ryssarna sig själva som ett stort folk med ett speciellt öde i världshistorien. Och det är ju naturligtvis en ganska så bra sanning. Alltså. Ja. Och det här handlar alltså om det kalla krigets uppkomst, genomgång och eller förlöpande och fall då, kan man säga. Och vad de delarna och parametrar som har påverkat det här, det har vi gått igenom då på föreläsningarna. De finns på YouTube som ni alla har sett, så jag på säga. Men det har ni kanske inte gjort, så titta gärna på de här. Ja, absolut. Det är väldigt bra att kunna det där. Sådär. Ja, i alla fall har ett hum om det. Ja, och 1992 ansåg 10% av ryssarna själva att de var ett stort folk med speciellt öde i världshistorien. Och under 17 trodde mer än 60% på det här. Och det innebär ju att man har någon form av utvecklad uppfattning om geopolitik i alla fall. I de här sammanhangen. Faktiskt. Ja, och det kanske inte är samma utbildningsståndpunkt som råder på alla håll i hela världen. Nej. Kanske inte ens i någon annanstans. Närområdet kring Östersjön vad det gäller Ryssland. Nej, definitivt inte det. Nej. Och den ryska ledaren uppnådde konsolideringen av samhället och utpekade Washington som en moralisk och militär fiende. Och det är klart att det är en gravt förenklad bild. Ja, alltså. Ja. Men man får ta det i bitar eller delar i alla fall då. Och Putin påminner folk om att efter Sovjetunionens kollaps förödmjukade Västryssland. Ja, nu har de tagit igen sin en gång förlorade plats i världen och dess befolkning har börjat inse att vilken roll ska Ryssland spela i den geopolitiska utvecklingen. För det handlar ju om naturresurserna i Ryssland. Det återigen, är så, alltså. Ja. Det är det återkommande och den har de västvärlden försökt, det har de komma åt sen de fattat att det är det de ligger. Mm. Det är ingen slump att allihop från Napoleon via Hitler sprängde. Det är så bra. Och jag vet inte, vikingen, blotta bilden och sanningen, det där andra Jack Werner, jag vet att avslutningen på artikeln var någonting och så att säga hänga upp i det här, vilket för mig jag minns. Och
att det handlar om att mana vredgade rasister på Flashback till besinningen som att försöka kyssa bort herpes. Ja, det är inte lönt att ens bemöda. Men och, som Jonna Sigma gör ju slentrianmässigt kallar stora satsningar på historia för patriotiska och tillmötesgå ytterhögerns ivriga vilja att äga den. Helt fel present att ge till en sån mottagare. I sin enkelhet är det en bild från tredje avsnittet som stannar. Vikingen som skrattande tar slavar i en östeuropeisk skog och sedan kärleksfullt vänder hem igen med gåvor till sin familj. Svensken har alltid i första hand varit människa på gott och ont snarare än identitet. Tänk det här med människor och beteenden, vad konstigt. Mm. Jag förstod vad det var som gjorde att du ville läsa. Ja, det var ju konstigt. Ja. En sak jag tycker att... Tänk att man kommer på det nu. Ja, men... Och snacka om tredje avsnitt eller bara gått två. Eller men, ja, skitsamma, det har inte syns så. Alltså. Men ja, men det är nog så, va? Svensken, precis som alla andra, vi är nog faktiskt människor först och främst. Som individer. Ja. Människor kan bara finnas som individer. Ja, det ligger liksom med i det här. Det är en implicit innebörd alltså. Och springa runt och anse sig vara mer svensk än människa. Ja. Eller mer vad som helst än människa. Vare sig det är religiös eller... Ja, det är det. Mm. Alltså det. Då får man fan tänka lite till, tycker jag. Och sen, ja, vad innebär det att vara människa då? Ja. Det börjar bli intressant. Och vi har, ja, vi finns inom ramarna för vår verksamhet någon som skickade in en liten framställan till justitiedepartementet. Mm. Ja, statsrådet Damberg föredragande ärende, ansökan om nåd och ablition i brottmål. Mm. Fick vi svar på det, tror jag. Han? Jag tror det var någon chatt. Det var också alldeles innan vi satt oss här. Han är inte riktigt. Men jag tror det... Vi får återkomma till det, tror jag. Mm. Ja. Det kan ju ha att göra med den här som lär ska ha vistats på Drottningholm. Ja, fast nej. Det... Var inte det? Nej, inte var det. Jag kommer inte ihåg. Det var någon... Ja, jag kommer inte ihåg nu. Det var alldeles innan här. Den kom med en pdf i en chatt. I och för sig, då hålar säkert den här. Men jag vet inte. Hur ska man veta att de aldrig använt det här för att... Ja, nej, det är ju så. Det är ju så. Ja, om någon kan använda någonting och inte måste tala om det. Eller inte ens om de måste tala om det, så vet man ju om de verkligen gjorde det. Så är det ju. Men det, även det har jag med att det blir ju ändå som så här. Om det finns någonting som heter abolition i det här landet, vad fan ställer det i det svenska rättssystemet någonstans? Ja. Och varför har de aldrig sagt någonting? Jag har aldrig hört någonting. Det är ju helt jävla sinnessjukt. Är det faktiskt. Ja. Ja. Och som sagt, det gick ju fritt där. Och han... Ja. Ja, vad ska man säga egentligen? Ja, nej. Ja, det man kan ju säga den där kungavännen jag som blev preskriberad här nu. Det verkar som det är i den där sommelat då. Brorsonen till vår drottning. Och det... Ja, har hon hjälpt till att hålla honom undan anklagelse för sexköp? Samtidigt som hon då springer runt hela världen och gjort evigheter. Men då, det... Och sagt sig vara emot human trafficking och... Ja, men reser inte det frågan då? Har det möjligen varit fler sådana otillbörliga tillfällen? Jo, alltså, det är ju liksom... Mm. Det här är ju inte bra. Och hur kan vi veta det? Det kan vi ju inte, vi får ju inte det. Nej. För det är ju absolut... Ska vi ha det så? Det är absolut sekretess. Ja, det kan man. Och då blir ju frågan, ska vi ha det så? Är det samhället vi vill leva i? Hur vet vi att kungen inte använder abolitionsmöjligheten för att sätta utredningsförbud? Mm. Ja, för det första har inte han då någon abolition och den är överförd till regeringen 73. Mm. Och, men det är ju trots allt så, som så att om han säger till dem att hålla käften om det där så hålls det käften om allting istället. Ja. Mm. Så det kan ju se ut som man
gjorde som han gjorde av någon vällovlig anledning. Fast den är nog så här lagom vällovlig. Ja, den var nog vällovlig för honom själv. Ja. Han hoppades på den i alla fall. Ja. Så kan man nog. Mm. Ja. Det är det med abolition i ljusruppat så liknande. Ja, men det får man säga. System. Jag undrar om det finns några andra länder som har sådana idiotgrejer i sitt system. Men det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Mm. Det är jag inte säker på. Och som sagt, Harper Hayes hos Cornelia. Vi hoppas att det gick jättebra. Mm. Och det finns mycket, mycket viktig information som den kvinnan kan förmedla som heter Harper Hayes. Det finns mycket viktig information som Cornelia också kan förvirra. Oj, oj, oj. Men i det här, just i det här fallet så är det lite bra och lite... Här är nog tänkt att mest att Holper ska frotta, ja, hoppas jag faktiskt i det läget. Mm. Ja. Och det är ju speciellt alltså. Och vet du vad? Jag tror vi är runt. Vi är runt. Vi är runt. Vi är runt, Conny. Mm. Ja, det är lite trevligt sådär. På 1:45. Ja, det är bra. Faktiskt. Ja, faktiskt. Ja. Det är fantastiskt det här. Och jag tror att vara kall, artig och hålla korten nära kroppen. Jag tror det är en framgångsformel i vad som nu kommer. Mm. Ja, faktiskt. Mm. Det är ja, absolut inte läge att rusa med känslan. Nej, det är inte det alltså. Speciellt inte när vi kommer få se en med bilder på döda barn och lämlästade. Ja, alltså man kan väl säga så här att dramaturgin kommer att accelerera något alldeles oerhört, va. Och att i det läget så att säga falla offer för sina egna känslor. Så det kommer inte och gagna en. Lända till heder alltså ur ett historiskt perspektiv med tiden. Det är så. Nu tjänar man på att vara kall. Samtidigt så är ju learning by doing, det är ju grejen. Så. Och hålla korten. Ja, jo. Men visst. Det är som det. Men som sagt, har man det i minnet att man ska inte falla upp för sina egna känslor. Då blir det lite lättare så att säga att förhålla sig till det här ändå. Och det blir inte svårare heller att faktiskt göra det där. Ju mer man förstår om de mekaniska funktionerna i samhället. Ja, vad de ovillkorligen måste komma som en konsekvens av någonting annat. Det är en bra grund att ha alltså. Och att då skita i den delen överhuvudtaget. Det är inte bara ansvarslöst. Mm. Det är nästan imbecilt alltså. Mm. Och sen en annan så kommer man nu bli så himla upprörd av att titta på bilder på lemlästade barn och så. Vilket det är bra att man blir, för det ska man bli. Varför titta på honom? Mm. Varför ens titta på honom? Mår du bättre av det liksom? Förändrar det någonting om du ser dem eller inte? Mm. Men det enda det förändrar i så fall många gånger, det är ju att bli ledsen och upprörd och du blir inte kall och artig. Nej. Det är så det är, va? Och kära vänner. Vi önskar er en trevlig piglördagskväll och så återkommer vi på fredag. Det gör vi, men då är vi på annan ort. Ja. Och så får vi se om vi får ihop tekniken. Ja, just det. Ja, det, är så. Det säger vi så. Mm-hmm. Och som sagt, trevlig kväll på er. Tack så mycket.